Han verkar vara utslagen. Han lär inte behöva den här. Kom nu, vi måste sätta fart. Den andra. Jag har en idé. Göm det här med Timmy. Vad tänker du göra? Hinner inte förklara. Gör som jag säger. Kom. Kom till. Hjälp! Hjälp! Han har ramlat och slagit i huvudet. Vi går till de andra. Hörni, öppna dörren! Vilket otäckt ljud. Jag kommer aldrig kunna somna. Det är bara ett ljud, Ann. De där två är i alla fall inlåsta i natt. Med lite tur blir vi räddade imorgon. Jag hoppas verkligen att de mår bra. Billy, om du bara sagt något tidigare. Ingen fara. Känner jag Ann rätt så har hon lagat middag och Julian och Dick har byggt ett vindskydd. Och känner jag George så... Exakt. Jag kan inte fatta hur de kom ut. Genom dörren. Nej. Det var ju bara de två. Och den där jäkla hunden. Båten har nog stuckit nu. Vi är slut. Men titta. Här! Det måste komma någon snart. Billy lär ju berätta för mormor vad vi är. Ja, vi är i alla fall säkra med de där två inlåsta. Så länge de inte hittar dörren i brunnen. Spring allihop! Detta var konstföremål stulna över hela England. De förvarade dem på ön för hon sa att det var ett reservat för att hålla folk borta. Dessutom trodde alla att det spökade där. Just det. Nåja, polisen har tagit båten som skulle hämta männen och ta med konsten till Sydamerika. Så nu, tack vare vår lilla tiger, sitter skurkarna nu och skakar gallen. Hurra! Ja, det var det. Är det något på tok, faster? Åh nej, snarare tvärtom, eller hur, Quentin? Jag har hittat papperna. Han har hittat papperna. Låg de i skorsten, eller? Åh, ja, han har hittat dem. Och han har något att säga till er allihop. Eller hur, Quentin? Kunde lägga var som helst. Det kunde de, men så var det inte. Eller hur, Quentin? Det, på min bord. Och... Förlåt mig. Ja, hur var det med läxorna? En artistisk brunn. Pratar med mig om brunnen.